Mitt namn är Tobias Kralmark och jag är musikalartist. Jag spelar Raffe Räv i föreställningen Raffe Räv hälsar på. Och jag skulle vilja gärna komma till er och sjunga och berätta om vännerna i Kungaskogen. Under föreställningen får barnen vara delaktiga och vi har en dialog om vänskap, hur man är en bra kompis och att alla får vara med. Vi pratar också om miljö och teknik och självklart så sjunger vi Kungaskogen-sångerna och dansar tillsammans. Så välkomna och boka min föreställning. Det är jag som är Raffe Räv och jag bor i Kungaskogen. Ja, för alla vi barn är på olika sätt. Vi är glada, arga, blyga och ball. Om man äter så mycket soppa så blir det ju en massa sopor, eller hur? Vad ska man göra med alla sopor? Sortera dem, ja. Så man stoppar plast i en soptunna och glas i en soptunna. Ja, det är en rätt så häftig maskin det här. Man kan tro att det mest är en konstig mackapär. Ja, är du inte fri? Det är en multimiljömaskin. En multimiljö. När vi skulle bygga vår koja så kom en kanin som heter Bitis och frågade om hon fick vara med och bygga. Då sa jag att hon inte fick det. Och att Bitis blev så ledsen. Så därför är vi så väldigt bra att vara vänner. Allihopa. Vill ni också vara vänner med mig? Ja. Vill ni dig? För då svänger det som bäst. Vilka framåt och tillbaka. Vad är det kul att sjunga den? Vad är det?